Innlegget kommer. Skottet kommer. Åh, det har vi ett till. Där har vi ett till. Vilken halvmål. Det är vackert. Han väljer. Han gör ett hattrick. Springer upp på planen och är på läktaren och applåderar också. Ja. Ja, han ska vara nöjd. Han ska vara nöjd med dagens match. Det är nummer fyra som gör det tredje. Och så får han gult kort. Han får... Han åker av. Han åker av. Han gör ett hattrick. Han gör allting så bra. Han gör det så bra. Och så väljer han att springa upp på läktaren. Får det andra gula. Och får gå av. Ja, det är orutinerat. Det är orutinerat. Det är synd. Den glädjen.